största frågan man ska ställa sig som entreprenör är vad är det som jag ska hålla på med och varför gör jag det och är det långsiktigt hållbart? Vi har alltid haft intresset av att på något sätt göra andra glada eller skapa upplevelser för andra. Att vi är där vi är beror ju helt och hållet på att vi har gjort en satans massa misstag genom åren. Det är så man lär sig på något vis. Jag tycker det är rätt självklart att man ska bistå med vissa saker bara som företag, och samtidigt så kan vi tjäna pengar och samtidigt som vi kan ge tillbaka till samhället också. Klart fasen, det är bara liksom självklart. Jag tycker inte man behöver inte se det på något annat sätt. Drömläget är när det dyker upp en kund som har ett problem som ingen annan har löst. Det är då vi verkligen kvicknar till. Vi sitter inne med mycket kreativitet och vilja och ambition, men vi måste ha ett jättebra team som tar liksom våra tankar vidare. Ensam driver inget lag framåt. Jag upplever knappt att jag åker till jobbet, utan jag åker för att träffa mina kompisar. Sen råkar vi ha saker vi behöver göra också. Vi tar ett aktivt beslut att hjälpa till då, och kunna vara med i samhällsutvecklingen.